men tjena, välkomna till Golden Gators julkalender. Kul att ni är så många som har hängt med så här långt. Och den här veckan i soffan så har vi ingen mindre än Mårten Lundgren, trumpetaren. Ja. Välkommen Mårten. Tack så mycket, tack. Vad trevligt att vara här. Känns det bra i soffan? Det känns väldigt bra och snart är jul. Det känns ännu bättre. Ja. Vad trevligt. Oj, förlåt mig. Väldigt trevligt med det naturligtvis. Väldigt trevligt. Ja. Perfekt. Och då undrar jag lite så här. Hur ser en lundgrensk jul ut? En lundgrensk jul, då tar man det lugnt och lägger pussel, skulle jag säga. Det är inte mer än så. Alltså, nej. Käka gott och där med klappar, det är nästan bortrationaliserat kan jag säga. Men då pussel får man ju se till att skaffa. Alltså. Det måste man ha. Pussel är en viktig ingrediens. Visst. Och de andra ingredienserna, jag tänker på julbordet, vad har ni? Finns det några specialiteter? Oj, oj, oj. Ja, det är grönkål som vi brukar käka. Ja. Faktiskt. Det är gott, så tusan. Det är ju halländskt, men det är en plastfars från Halland. Det kan vara med det att göra. Ja, ja, ja. Ja, men grönkål är magiskt. Det käkar jag också. Alltså. Mm. Det är en av hitten på julbordet, helt enkelt. Ja. Och då är lite också inne på det här. Spela i trumpeten, ligger helt så fint. Vem är den juligaste trumpeten egentligen? Jag skulle vilja påstå att den juligaste trumpetaren är Jack Sheldon som från Los Angeles. Han är död sedan år, men han har spelat in en låt som heter A Jazz Musician's Holiday som är väldigt rolig. Kan man hitta på YouTube och så. Jaha, okej. Okay. Det är roligt. Ja, där ser man. Gräv fram, det visste inte jag till och med. Wow. Men då, och ett julrecept. Ett julrecept? Ja, jag gjorde sill en gång med peppar och äpplesmak, det var gott alltså. Men jag kan inte komma ihåg det, men det var lite grädde och lite skita. Det var gott som tusan. Lite grädde och lite skita. Ja, ja. Eller filer, crème fraîche var det inte säkert. Jag kommer faktiskt inte ihåg, jag gjorde det förra julen så det är långt bak i minnet och det ska bara stå några år sedan. Ja, det är sillen helt enkelt. Ja, fråga mig på lilljulafton så har det... Ja, då har du det klart. Då har vi några frågor med Mårten snart. Precis. Och den här lilla jackan då? Mm. Ofta bör man putsa en sån här egentligen? Ja, jag putsar den så sällan som möjligt. För putsar man för ofta så försvinner silvret, vet du. Så att, ja. Men jag putsar den, jag kanske skulle göra det med till jul då. Ja. Det kan vara bra det, ja. Lägga in sill och putsa trumpeten. Ja, det låter ju som en perfekt julafton. En lilljulafton. Ja, ja, ja. Dagen innan doppeldagen när jag har det. Ja, silvret får inte försvinna för den där fina. Nej, det får man inte göra. Och innan det, vi ska snart få höra Mårten här spela en jättefin låt som ska spela med Katrine Windfeldt som var här för några veckor sedan i början. Så nu ska vi få se det. Men innan dess så har jag alltså mina obligatoriska tre snabba som jag ställer till dig Mårten. Och då är första Kalle eller Karl-Bertil? Karl-Bertil. Och du, hårda eller mjuka paket? Mjuka eller mer. Mjuka nu? Det har ändrats alltså kan jag säga. Mm. Det var inte så nämligen. Okej. Swing eller lätt? Swing. Ja, bra. Såklart. Såklart. Där har vi det. Ja, visst. Och nu får vi lyssna till en fantastiskt fin låt. Vem är det som har skrivit den låten? Det är faktiskt Jean Sibelius, den här kända kompositören, ja, som har skrivit den. Till. Och det är en låt som heter Jig mig ej glans, ej guld ej prakt, wow. I singlad juletid. Fantastiskt. Svann av julefrid helt enkelt. Okej. Så magiskt. Katrine Winfeldt på pianot och Mårten Lundgren på trumpet. Här kommer de. Thank you.
Mm.